Vaffanculo på. Vad? Jag sa, vaffanculo på. Fuck face. Off the shelf, born in England, raised in Holland, start to go for myself. This is stone cold rhyming. Nu menar du. Rolig kille. Thomas inte såg glor. Ja, men vad skit. Men glor inte såg. Riktigt kul sagt, men. Riktigt kul. Nu ska vi bara hitta Babbeldrottningen. Babbel. Passar dig bra. Det är med Kavet som har skrivit den. Vad är han? Vad fan gör du? Det är min lånebok. Vadå? Den låg ju på bordet. Liten. Jag har precis lånat den, säger jag. Står ditt namn här någonstans? Nej, du blir typ Danka läser det. Bitch. Vad fan gör du? Ta den. Det är en hockeymark. Bitch. Andreas, nästa gång hämtar du bollen. Bra, bra, bra. Fortsätt, fortsätt. Hej! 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 Så där gör man inte. Va? Gå och be om ursäkt. Vadå tackling? Vad är skjuts dig? Hela vårt lag som låter i mussa i röd! Hej! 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 Vad fan håller du på med? Jaså? Är det du? Det kunde man inte säga fram på. Vadå? Vi varnade dig förra gången du var här. Nu säger du till och skärp på dig. Och? Skärp dig, annars åker du ut. Jag skulle inte tro det. Är du död, Vellor? Jag sa till dig för 10 sekunder sen. Nu får du gå. Jag tror inte jag är här. Jag har nog vatten i öronen. Okej, Pajas. Namn och telefonnummer hemme. Fråga din morsa om vet allt. Stanna! Stanna! Du är avstängd i 14 dagar. Stick härifrån. Vad fan bryr sig? Stick härifrån, sa jag. Not even 30 yet, been a crazy life for me. Half of my partner's business. Ja, det är lugnt nu. Det gäller dig och alla andra. Vad fan ska vi göra till saken? Du är avstängd i en månad. En månad, fan vad gött. Lägg ner det jävla skitsnacket. Du vill jag ska typ suga av dig eller? Du är avstängd i 3 månader, fattar du? Stick härifrån, sa jag. Stick! Fan, tror du att du är för någonting? Tror du fan?